Vi har hittat XPS i Finspång. Mm. Idag ska vi isolera. Ja. Det känns lite nervöst faktiskt. Alltså vad är det för kossor här? Alltså de låter ju som fan. Men det är ju ingen som har kor här. Nej. Det är jättekonstigt. jag hörde dem hela natten. Alltså idag är det fan kallt. Dags för värmare. Vi fick ett skitbra tips från Sara och Romans kanal. Det är att man ska skriva 2 här och sen en 2 här. Då vet man att den hör ihop här. Sara och Roman är ett par som också bygger van. De är 2 ingenjörer. De är skitroliga. Jag länkar deras kanal här uppe till höger. Vi har redan gjort halva urspanna. Det har verkligen gått väldigt snabbt med sågen. Ja, alltså det funkar ju skitbra. Den var guld. Ja. Men också att vi mäter och sågar. Alltså vi mäter allting och sågar. Ja, och allt tillsammans. Ja. Inte en. Och så går man och dit. För det har vi gjort innan. Det var faktiskt någon som önskade att jag skulle berätta lite specifikt vad det är för isolering vi har valt. Armaflex, det är ju ett syntetiskt gummi som kännetecknas av hög motståndskraft mot till exempel vattenånga. Flex är ett material man använder för att isolera rör. Den har också väldigt låg värmeledningsförmåga. XPS är en typ av cellplast som tål fukt och tyngd bättre än annan cellplast. XPS är ett väldigt flexibelt material och det används vid isolering till exempel till tak och golv när man bygger hus. När man pratar om isolering så pratar man om R-värde. R-värde är ett materials värmeisoleringsförmåga. Ju högre R-värde desto bättre isolering. Och då är detta per liksom tjocklek. Så till exempel en 19 mm Armaflex har ju ett högre R-värde än till exempel XPS som är 1 mm. Så det blir ju tjockare desto bättre liksom. Och vi har valt 19 mm Armaflex och 30 mm XPS. Men grejen är att eftersom att vi har sådana fönster så kommer vi ha ett enormt kallras. Det kommer ju påverka vår isoleringsförmåga i den här bussen helt klart. Fönster, detta är ju bara en glas. Oftast i hus har man ju kanske typ 3 glas. Ju fler skikt fönster du har, ju bättre isolering blir det liksom både mot ljud och värme och kyla och sådär. Vi har dock tittat på om det går att köpa någon sån här skyddsfilm. Plastfilm man lägger över och klistrar på våra fönster som kan göra att det känns som ett extra skikt glas. Vi har letat lite efter det. Så om ni vet var man kan köpa det, kommentera jättegärna det här nedanför. Det har blivit dags att isolera. Vi har skurit ut alla bitar nu. Jag ska ta på mig en tröja. Den är brandsäker. Flamskyddssäker då. Den tål kemikalier. Fogskum är väldigt, väldigt farligt. Det är cancerframkallande och det kan orsaka svåra allergier. Jag ska också ha en gasmask. Det är filter här på som tar upp ångorna ifrån det här. Så att jag kan vara här utan att få in de här ångorna som bildas när man använder fogskum. Och vi ska använda fogskum vinter ifrån Biltema. Så ska du isolera med fogskum, använd skyddsutrustning.
Nu har vi isolerat halva taket. Och det är så sjukt när man tittar på det så här, för att nu börjar det verkligen se ut som ett värnbygge typ. Och det betyder att när vi isolerat färdigt taket sen så kan vi typ om 2 veckor sätta tak liksom. Då kan vi börja måla och vi kan sätta spottar och det kommer typ börja se ut som ett hem. Jag tror typ så här när man lever liksom, eftersom vi har stött på så mycket problem liksom med rosten och allt det här och liksom har folk vi väntar på som ska jobba och sådär, så blir man liksom kastas mellan typ eufori och lite så här typ förtvivlan. Men idag känns det verkligen som en sån vecka när det känns som att man kommer framåt och typ man kan känna så här hur nära det är. Att liksom att det börjar se ut som ett hem och lite sådana grejer. Jag har faktiskt inte berättat det, men och det har faktiskt hänt lite off cam så att säga. Min bror var här och fortsatte svetsa på julhusen. Så på det första julhuset så är det liksom bara en svetsning kvar. Sen är det helt färdigt. Och det andra julhuset är typ 1 eller 2 svetsningar kvar. Och sen så är det helt färdigt. Så att det är så nära nu. Jag har också skruvat ihop köket. Så det är så kul att det börjar bli färdigt. Vi ska bara hitta alltså det blev så bra. Vi ska också bara hitta en köksbänk som vi gillar. Så är köket helt färdigt. Nej, det känns verkligen som att saker börjar sakta men säkert gå framåt nu liksom. Det känns lite sjukt faktiskt om man tänker på det. Vi har ändå hållit på med den här bussen i typ 5 månader nu. Vad har hänt mer i veckan? Just det, vi var i Stockholm också. Det var så mysigt. Jag tog ju en helg ledig från sociala medier. Och det var så välbehövligt. Jag bara kände typ hur närvarande jag var. Och liksom hur all stress bara släppte. Och det var så nice. Jag behövde verkligen det. Vi gick på konsert. Och vi satt och hade typ en 3 timmar lång tapasmiddag med min bästa kompis. Och bara satt och snackade och drack lite bubbel och sådär. Det var så mysigt. Så bodde vi på hotell, vi gick på stan, handlade en massa second hand och det var så nice. Hej Ali! Är du redo för sista isoleringen? Ja, nu kör vi. Lite lunch och lite kaffe. Får jag smaka? Mm. Det var nice. Vad tycker du då? Oj, vad lite mjölk det var i. Alltså Kajsa älskar att ha jättemycket mjölk i kaffe. Ja, typ såhär 50-50. Nej, jag har typ såhär Jo. 60 kaffe, 40 mjölk. Ali har precis åkt in till stan för att han ska jobba ikväll. Och han tog min mammas husbil för den ska lämnas på reparation. Jag ska också in till stan för att jag ska hämta de sista grejerna i vår lägenhet. Men också för att vår fogskum tar slut. Så att jag ska köpa fogskum och sen hämta det sista lasset i vår lägenhet. Den är liksom tom nu. Så sjukt. Så jag tänker att jag ska köpa fogskum och sen ska jag göra färdigt det sista i taket. Så att det är helt färdigt sen så att vi kan gå vidare till nästa steg. Jag ska äta mitt lilla äppel och dricka min lilla shake och sen så kör vi in till stan. Jag har precis hämtat 2 paket Armaflex till våra väggar. Nu ska jag köra till Biltema och köpa fogskum innan de stänger. Alltså klockan bara rusar. Jag har precis kommit tillbaka till stan. Klockan är typ 8. Det tog lite längre tid än planerat. Jag tänker att jag ska fortsätta här. Det har börjat torka nu. Så sjukt. Jag ska fortsätta här, göra det färdigt så att vi liksom kan gå vidare till nästa moment. Jag gillar verkligen inte att lämna saker ofärdiga så det är inte jättemycket kvar.
Jag har typ gjort färdigt hela taket. Det är lite framme i fören och sådär. Men jag tänker att jag avslutar för ikväll. Jag behöver typ äta middag och flaskan tar slut och det känns dumt att typ öppna en ny. Jag tror också typ att fogskummet inte reagerar jättebra. Det är ju typ kanske 7 grader ute. Men det känns typ som att fogskummet liksom inte expanderar lika mycket när det är lite kallt ute. Så jag tänker att det är bättre att fortsätta imorgon på dagen. Det är några bitar kvar fram i faren och sådär. Och sen så är det lite som ska fyllas ut. Klockan är ganska sen nu. Vi har hållit på hela dagen. Jag har varit inne i stan och bara det är också inte alls lika roligt att jobba i bussen när Ali inte är här. Han jobbar ju väldigt mycket. Alltså han jobbar ju 100% på sitt vanliga jobb, natt. Och sen så jobbar han ju med bussen. Och han får liksom inte samma typ vila som jag får. För att jag jobbar liksom komprimerad arbetstid och sen så är jag ledig och sådär. Så att jag är ledig mer än honom. Så att det märks verkligen av på honom att han inte får samma vila som jag får. Så det är ju också därför jag syns här mest och därför jag jobbar med bussen och sådär. Jag hoppas verkligen att det kommer bli bättre nu när vi har flyttat ut hit. För nu bor vi här. Så att jag behöver liksom inte pendla fram och tillbaka och det känns jätteskönt. Fortfarande lite kvar typ i lägenheten. Vi ska flyttstäda och den ska besiktas och lite sånt. Men vi ses imorgon. Godnatt. God morgon! Alltså ser ni det här? Så sjukt. Det är lite framme kvar i fören som jag ska fixa nu. Och sen så är det ju dags att liksom skära bort det här. Det här ska ju bort. Jag tror anledningen till att det gick så himla fort för oss igår var för att vi använde den här bandsågen och sågade våra XPS. Jag har läst väldigt mycket att folk har använt så här keramisk kniv och det är sådana mattkniv och kalkonsåg och sådana där grejer. Så att jag tror att den här bandsågen liksom gjorde allt vårt arbete så smidigt och att vi liksom sågade upp alla först och markerade upp. Så glad att vi hade den här bandsågen, annars hade det nog säkert tagit 2 dagar. Men det är kul med lite medvind, vi brukar ju typ oftast ha lite strul med saker och sådär. Det känns bra. Jag är väldigt glad för att vi har kommit så långt. Roligt. Så nu ska jag göra det sista framme i fören. Jag ska ge mig på vår bagagelucka, äntligen! Jag har blåst av den nu och så ska jag tvätta den med aceton. Sen ska jag måla den med hammarlack. Jag ska inte måla hela för det ska ju svetsas och sådär, den ska ju lagas. Men jag ska måla de bitarna som inte ska svetsas så att inte det rostar ännu mer. Jag ska nog också faktiskt använda lite rostätare på den här. För det är ju lite rost och sådär. Så att inte det blir mer rostbildning. För det vill vi inte. Vi gillar inte rost längre. Jag är så trötta på rost. Den här är ju faktiskt redan blästrad den här. Så jag kommer ju inte behöva liksom borsta eller någonting sånt. Utan jag bara tänker att jag målar på rostätare. Och sen så tar vi det därifrån. Det blir typ lila. Okej, då antar jag typ att det här ska torka. Med ett reagerar med rost så kan rostätaren beroende på framträda från ljusgrå till svart. Låt ytan torka 24 timmar innan det här förmålning. Okej, så 24 timmar då. Varför är det alltid så här? Måste alltid vänta. Jag tycker det är så jobbigt. Jag vill bara börja måla nu. Ja, vi får se. Det här får vila i alla fall. Grejen är att jag ska ju också gå på baksidan på bussen så jag tänker att jag gör det nu.
nu börjar det roligaste. Och det är att skära bort allt det här. Nu är ju inte det här farligt när det är härdat. Utan det är när det är liksom innan det härdar. Som det kanske framkallar något sånt där. Jag åker till Tunisien nästa vecka. Det ska bli så härligt. Det är typ 30 grader varmt där nu så det ska bli så mysigt. Jag tänker faktiskt att jag ska vlogga lite från Tunisien. Jag tänker att jag ska dela upp den vloggen i 2. Så att ni får den första delen under tiden jag är i Tunisien. Hoppas jag om internet är tillräckligt bra. Och så får ni nästa del sen när jag har kommit hem. Så kommentera gärna här nere för vad ni vill se från Tunisien. Och om ni har några tips på saker som vi absolut inte får missa i Tunisien. Varken jag eller min tjejkompis Amanda har ju varit där innan. Så att lämna en liten kommentar. Det är också så himla mysigt att läsa era kommentarer och skriva och svara er. Vi njuter verkligen jättemycket av att göra det. Så kommentera här nedanför och glöm inte att prenumerera på kanalen för det hjälper ju oss jättemycket. Alltså det kommer bli så varmt här inne sen. Det är härligt. Jag är så taggad på det är så varmt och skönt det kommer bli här inne. Alltså bra axelpassen då. Står så här i typ 2 timmar. Behöver man inte gymma idag. Shit. Hörde ni? Nu är jag färdig! Shit, vilken grej. Men gud vad sjukt det ser ut nu. Alltså gud, jag är lite helt tårögd. Titta på det här. Så fint! Helt fantastiskt! Jag är så glad att vi fick till det. Jag är så glad att det gick så bra den här veckan. Alltså vi bara... Allting gick så snabbt. Man har ju verkligen hört att så många har haft problem med att skära. Och det har varit så jobbigt och massa knivar har gått av. Men vi bara i bandsågen. Jag är så himla glad för att det gick så smidigt. Men ja... Så häftigt. Min syster var precis här och kollade. Hon har ju inte sett bussen i verkligheten sen... Men hon var ju och tittade på bussen typ precis när vi hade köpt den. Hon var här inne nu och tittade och det är så fint att se liksom det här projektet i andras ögon eller genom andras ögon. För att jag tror när man är i det och jobbar liksom med den och är i själva projektet så är det nog lite svårt att vara objektiv. Det är så svårt att se det liksom för vad det är. För det är ju en rätt stor utmaning. Och speciellt när man aldrig gjort någonting sånt här innan. Liksom se det här projektet utifrån andras ögon. Det gör ju också att man blir liksom ännu mer taggad på att jobba och liksom vara i bussen och sådär. Det ger mig energi att se andra titta på det här typ. Som sagt, min syster är här. Vi ska äta lite sushi och ha lite mysig kväll. Så vi är färdiga med taket nu. Med isoleringen i taket. Så sjukt. Glöm inte kommentera ett litet restips om Tunisien. Eller någonting annat roligt. Eller om ni har någon fråga eller vad som helst. Så kommentera gärna det här nedanför. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. För det hjälper oss så himla mycket. Och vi är så tacksamma för allt ert stöd. Och för att ni tittar och sådär. Då ses vi nästa vecka. Och jag tror att videon kommer komma ut lite tidigare
än vanligt. Så att, men håll utkik på YouTube community, för där skriver vi alla uppdateringar. Så ses vi nästa vecka. Hejdå! Free